Nu är jag tillbaka på ett av Train Street. Det finns ju flera olika Train Street. Om ni såg förra videon så var jag faktiskt här också. Det var första Train Streetet som jag var på. Och jag gick tillbaka hit för det känns som det här är lite lugnare. Lite mer gemütligt. Och jag sitter egentligen bara och njuter av lite mat. Väntar på att kanske kommer ett tåg. Men det är ju sista timmarna i Vietnam och sista timmarna i Hanoi tills jag reser till ett annat land. Så denna videon blir väl lite Train Street i början. Sen så börjar vi resa. Sen börjar vi vår resa till nästa land. Och det blir spännande, va? Vart ska jag, tror? Det kan vi ju, det får ni se i slutet av videon vart jag hamnar. Så häng med på Train Street, resa. Och så avslöjar jag ju såklart vart jag ska. Så, yay! Häng med nu på denna videon. Nu kommer tåget. Ha utkik här nu. Tåget kommer. Nu kommer tåget. Hör ni? Tätt. Too. Thank you. Thank and you. This is okay. Thank you. Have a great day now. Have a nice trip. Thank you. Enjoy it. Yeah. Thank you. Ja, det var tåget. Såg ni tåget? Nu drar vi till vandrarhemmet och så åker vi vidare i Sydostasien. Det är en ny destination nu, som jag sagt i hela videon. Häng med. Det blir spännande. Se om det blir några mer tågresor. Thank you.
Thank you. Okay, the airport. Are you ready? Yes. Fast. Yeah, are you ready? Okay. Okay, thank you. Bye. Bye. See you. Ja, vilka av de här flygen ska jag med, tror jag? Det kan man ju undra. Det kan man ju undra, men det kommer ni få se alldeles strax, om ni hänger med. Nu ska vi checka in först, sen ska vi dra oss vidare till gaten. Passkontroll. Ja, ja, ja. Ja, nu har jag hamnat i det nya landet. Har ni listat ut vart jag är? I vilket land är jag i, tror du? Ja, här kommer det. Jag har åkt till Laos. Har åkt till Laos från Vietnam. Det är faktiskt grannlandet. Men jag valde att flyga. Istället för att åka buss i 25 timmar så valde jag att flyga en timme. Så jag lyxade till det lite. Men det här är Laos. Jag har inte satt så mycket, det är väldigt mörkt där. Men, ja. Vad kostar visumet till Laos, tror ni då? Kostar 41 dollar. Fick jag betala. Ja, vad är det i svenska pengar? Typ 450 spänn eller? Ja. Men då är vi i Laos nu. Då närmar sig dagarna väl. Man vet aldrig riktigt hur länge jag är här. Men jag har ansökt om 30 dagars visa. Och det har jag ju, men det är sen frågan hur länge jag stannar. Men, välkommen till Laos! Så ses vi i nästa video, då är jag ju förmodligen i Laos och gör något kul. Ja! Vi ses nästa gång!